Hej och välkomna till den här videon med mig, Mats Fransson, som driver Wellage här i Gamla stan, Stockholm. I den här videon kommer jag prata om hjärnan och just effekten på hjärnan utav hjärnskakningar. Vad det kan ge för några effekter och inte bara vilka symptom man kan få, utan givetvis vad finns det för några lösningar, hur jobbar vi här på Wellage. För vad många inte vet som har drabbats av hjärnskakning och har efterföljande symptom, varmande är att det finns hjälp att få hos kiropraktorer som jobbar med funktionell neurologi och som tar ett helhetsperspektiv, som vi gör här på Wellage, för att se till att ge hjärnan och övriga kroppen ett stöd, stressåterhämtning. Jag var verksam som kiropraktor 96 och sen 2005 när jag driver här Wellage i Gamla stan, så jag specialiserat mig mot funktionell neurologi, jobbar med biofeedback, neurofeedback, olika stressåterhämtningsstrategier och kiropraktiska applikationer som är väldigt lämpade och vi ser väldigt goda resultat för att återställa och stödja nervsystemets normala funktion. Så det finns många tjusiga namn, man tittar på hjärnskakning och googlar kring det här som du kanske har googlat på för att hitta mig i den här videon. Så kan man söka på MBD, vilket är en förkortning som står för Minimal Brain Dysfunction eller Minimal Brain Damage. Alltså kvarvarande effekter på hjärnans funktion efter att man fått en hjärnskakning. Och hjärnskakning är ju svenska namnet, men googlar man och läser mer om det här så hittar man ofta så som TBI, Traumatic Brain Injury. Alltså man fått ett yttre våld mot huvudet som påverkat hjärnan och så att det finns kvarvarande effekter även när det har gått veckor, månader, kanske år efter incidenten. Många har ju så att säga, man kallar det post-concussion syndrome, alltså kronisk problematik efter TBI. Många sådana här tjusiga namn som finns där. Och som jag har ju det här skett på sådant sätt, trauma, att man får andra former av post-traumatic stress disorders kopplat till det. Och till och med sådana tjusiga saker som POTS, där det är kopplat med hjärtat och balansinnet och pulsen och många andra bitar. Men det finns många symptom som rangordnat klassas in i olika kategorier, tjusiga förkortningar, som kan komma som en konsekvens utav att man har varit med om en mild eller måttlig hjärnskakning. Unga såväl som gamla kan drabbas av det här. Och det är inte bara bilolyckor utan alla former av fall, smällar mot huvudet där hjärnan så att säga snabbt förflyttas in i kraniet, även om det ligger här inne och flyter i cerebrospinalvätskan, hållet utav hjärnhinnorna, så kan snabba flyttningar här inne påverka hur hjärnan fungerar, så att säga bryta förbindelse i nervsystemet. Axonal tear som det heter, att de långa ledarna så att säga mellan hjärncell till hjärncell blir störda eller till och med går av och påverkas då. Så det finns många saker som därmed kan påverkas och symptomkaskaden kan variera. Inte minst att det är huvudvärk, tryck över ögon, svårt att andas, yrselproblematik, ringningar, tinnitus i öronen. Alla kroppens organsystem kan det spillas över på utav att man har varit med om ett trauma. Inte enkom på grund av vad som har hänt in i hjärnans strukturer som sådan, att det blir skador där, utan att det är en chock så att säga för nervsystemet. En chock för nervsystemet som kan förlända att hjärnan lever kvar i en överaktivt tillstånd eller ett underaktivt tillstånd eller en blandning till detta, ett instabilt tillstånd. Nervsystemet har hamnat ur balans, det som kallas dysautonomia. POTS är ett klassiskt exempel på det här. Så symptomen kan vara otaliga, kan speglas i alla kroppssystem och kan vara kvarvarande då. Och inte bara att det är fysiska symptom, utan för många är det här även kopplat med oro, ångest, sömnproblematik. Man blir mycket mer stresskänslig, reagerar på saker och ting mycket mer kraftfullt än vad som man gjorde tidigare. Genom att nervsystemet har blivit sensitiserat, överkänsligt för stimuli input och har mindre kapacitet att anpassa sig till det. Adaptability, resilience, motståndskraft och anpassningsförmåga till stimuli från
livsmiljön, bara att röra sig, till exempel bara att motionera, att pulshöjande aktiviteter kan vara helt utmattande när man lider utav post-concussion syndrom och liknande. Så då är det fina då att det finns mycket som man kan göra. Givetvis inom vården finns det mycket man kan jobba med psykologer, KBT, finns medicineringen för det här. Men det finns också hjälp att finnas kiropraktor där vi jobbar så att säga, utan medicinering för att stödja hjärnans funktion. Och jag är en av de fåtal kiropraktorer i Sverige som har under väldigt lång tid, ja, redan sedan 2005 har jobbat med neurofeedback och biofeedback just med stressrelaterade problemställningar. Däribland det ingår eller är huvudanledningen att man kommer på grund av post-concussion syndrom efter hjärnskakning och liknande. Då. Det vi gör då det är att vi gör en utredning, tittar på en konsultation här i det här rummet där vi tittar på hur balanssinnet är, rörligheten, spänningsläget kring kraniet, för när man har varit med om smällar mot kroppen så skapas det oftast kvarhållande stressresponser som påverkar strukturer kring kraniet, käkled, kring nackryggraden som är, så att säga, gör att nervsystemet använder mer energi än vad som är nödvändigt för att vara i stress, kvarhållna stressresponser. Och genom att analysera vad det är kroppen håller, hur nästan håller sig själv i klassiskt tittar vi på freeze, fright, flight, fight och faint. Fem växlar så att säga, som nervsystemet har med tillhörande rörelseprogram om någonting händer. Är vi på väg att ramla om någonting så initieras rörelseprogram så att vi inte ska göra det. Men om vi svimmar och slår i huvudet eller någonting och det här inte hinner med att aktivera så finns det finns kvarvarande sådana här rörelseprogram som ligger kvar, frysningar i systemet. Och genom stöd så som vi arbetar här på Wellers så kan man hjälpa systemet nästan att så att säga göra klart oavslutade överlevnadsprogram för att klara sig bort ifrån faran, oberoende var att man satt i bil eller ramlade av en cykel eller ramlade på isen, vad den må vara. Så gäller det att finna ut vad var det som hände, vad är det som inte är avslutat, som om det blir avslutat i nervsystemet gör att resurser friläggs och nervsystemet kan röra sig ifrån stressfysiologi mot ökad läkningsfysiologi och resurser och energi finns över för läkning utav hjärnan och därmed övriga kroppens system. Då ser vi hur människor rör sig ut ur chock och börjar få tillbaka livskvaliteter. Inte bara att huvudvärk, tinnitus, spänningar, värk i kroppen, yrsel, ostadighet, problem med andning, puls, matsmältning, reproduktionssystemet, så att säga, menstruationssmärtor, så att säga. Matsmältning, allt det här kan börja så att säga, fungera mer normalt när systemet kommer tillbaka till läkning och helhet. Använd även här våra speciella enkäter när det är lämpligt, hjärnformulär där vi tittar på hjärnans olika funktioner och genom tester och enkäter så får man en ännu klarare bild vad, hur ser det ut så att säga. Så symptom är en viktig aspekt av det och en annan bit är att förstå vad är det för några, vad visar testerna, vad visar analyserna. Då vet vi hur vi ska adressera det. Och som jag sa till er då, vi jobbar mycket här med att mäta fysiologin genom biofeedback, neurofeedback och jobba med spänningarna som är kvarvarande i kroppen. Med väldigt speciella system som jag certifierar och arbetar med här på Wellers och övriga terapeuterna av sina arbetsverktyg. För att komma tillbaka, att få hjärnbalansen tillbaka så mycket som är möjligt och därmed ett mer fullödigt levande liv där. Så verkar det här intressant, så varmt välkommen, klicka på länken här nedan, det finns länk till att boka konsultation till mig, läsa mer på hemsidan. Om du vill veta mer så skriv till mig och berätta så kan vi se om du är en lämplig kandidat för att komma och träffa mig eller någon annan här på Wellers. Så tack för att du tog tid att se klart den här videon. Gillar den här formen av video så prenumerera gärna på Wellers video. Och om det här var en video som var mer inte specifikt berörde dig så kanske du känner någon i din närhet som har kvardröjande effekter av hjärnskakningar, post-concussion syndrom, POTS,
NBD, PTSD, så låt dem se den här videon, sätt dem i kontakt med mig, titta på vår hemsida och lära sig mer om vad vi kan hjälpa till med. Så varmt välkommen och tack för att du tog dig. Be well and have an edge.